Vad kan vi se som överraskar på årets bomässa? Ja, årets bomässa är ju den platsen där du kan hitta allting på ett och samma ställe. Så det är ju ingen annanstans i Borås där du kan hitta både någon som sysslar med att renovera ditt tak samtidigt som du köper ett nytt spabad och får avsmaka lokala delikatesser. Så det är väl blandningen som är det mest unika vi har att erbjuda. Men någonting som sticker ut som är lite speciellt? Ja, men kom och träffa Matte och Willy på söndag. Det är inte varje dag de kikar förbi Borås. När kan man komma? Från klockan 10 till klockan 17. Då gör vi det. Varmt välkomna. Och det här glider ni bara runt med? Jajamän. Är det gratis? Ja, gratis är gott. Gratis är bäst. Har Det är bara att säga att du är intresserad av någon inspirationsfråga. Jag har lyckats. Vilket bra jobb du har. Jag har världens bästa jobb. Och det är så att det är en tillgång att få gå och lägga sig i säng när man jobbar. Det är inte alla som får det. Jag får det. Veteranpoolen såg jag här. Är det när man är badsugen eller vad handlar det om? Vad sa du? Veteranpoolen? Ja. Vad vi gör? Vi gör allt som du inte vill göra själv. Aj! Rätt mycket. Man kunde alltså inte bada här utan jag... Du får gå till grannen och bada. Går över till grannen här istället. Ta dem. Det här ser lockande ut. Hur är det med temperaturen? Den är nog bra. Ja. Känna efter. Ja, det är ju fantastiskt. Det är underbart. Fredag kväll och ett litet bad i poolen, va? Ska du hoppa hit? Nej, jag jobbar, vet du, så jag hinner inte nu, va? Men vi kan ju locka hit några andra. Vi kan locka, det kommer folk och hoppar i efter mässan här, för de har slått med den här monten att de som säljer minst ska bada ikväll. Det är så. Jajamensan. Ni har något hemligt sällskap i utställarföreningen, eller? Jajamensan. Ja. Men det är kul. Det är härligt. Inte en mässa utan jäsen i mejeri. Helt riktigt. Några specialiteter, Jon? Ja, vi har ju vår Älvsborgsost, det vänder på hemmaplan. Ja. Sen är det ju våra lagerostar som är väldigt populära. Jag tycker att de blir vitare och vitare i ansiktet, eller? Varför är dina stekpannor de bästa av alla? Ja, för att... Kom och kolla, det kanske är lättare om jag förklarar dig där. Den är gjord för att användas. Du kan dra på värmen så mycket du vill, bli inte sönderbränd. Gjutet, stabil tjockbotten, håller värme, steker snyggt. Ingen teflonbeläggningar som kan dra på värme så mycket du vill också. Och dessutom inget fastnar i, behöver inte ha massa fett i den. Då kan vi steka lite med. Gillar man att laga mat, då ska man ha bra köksverktyg också, eller hur?
kollar vi läget där, bryr lite lagom. Och så hårt sitter den fast. Vi är tacksamma när det är mjölkprodukter, lite mer svårjobbat. När man gör såser, styrningar, gröt och annat. Mjölk som innehåller mycket proteiner, lätt att lägga sig fastna. Kan du kolla här? Det är mjölken. Fantastiskt. Det tycker jag. Tjena! Hur är det? Toppen! Det är hit man ska gå om man är hungrig, förstår jag. Ja, smakar det bra. Mm. Och kolla här! Så det ska vara. Behöver man inte köpa mat på hela helgen? Man måste ju prova det man ska köpa. Ja. Ja. Och då är man välkommen hit. Ja, precis. Smakar bra. Smakar jättebra. Ta det bara varje för säkerhets skull. Det ser gott ut här du. Ja, det är billigt också. Välkomna. Sluta gräv, står det. Och jag har inte ens börjat. Men om jag nu skulle vilja börja, vad är det jag behöver då? Vad är det du behöver för att sluta gräva? Behöver du en skruv? Och en skruv har vi här. Tror jag. Det har du, för att den är nedskruvad då, visst väl. Här ser den ut innan den är nedskruvad i backen då. En redig pjäs som håller för det mesta. Och så kan man fästa ett helt hus i den här då? Det sen. Kan man göra, attefallshus monteras på dessa. Inte just den här, men våra andra skruvar. Det är ganska fantastiskt. Kan inte bli bättre alltså. Grunden är god. Den är fantastiskt god, ja. Här är man ute och letar efter saker att köpa och så hittar man kändisar. Hej! Vad fan är hey, vad är ni sugna på? Godis. Vi tittar i skålarna. Det är inte lördag idag. Så vi kollar godisskålarna bara. Och lite kök och så. Ja. Absolut. Nytt kök. Det kan komma ett nytt eller kök. Ett gammalt. Ny säng. En skruv och fästa huset med i jorden. Ja. Det finns allt på den här mässan. Ja. Ha en bra dag. Ja, men tack. Hej. Är du ute och glider? Ja, alltid. Handlar du eller jobbar du? Jag har tagit lite kort. Ja, ja. Det måste man göra det även. Du är sån reklamfotograf då, eller? Varför med väst för skojskort? Och ni, vad gör ni? Allt inom glas, står det. Ja. Och det säger ju nästan allt, så det behöver man inte tjata så mycket om, va? Precis. Det var svaret på din fråga. Ursäkta mig, det är hit man ska gå om man har tröttnat på att klippa själv. Absolut, låt roboten göra jobbet. Extra pris. Det finns fler masspriser här. Så att det går att hitta allting. De ser hungriga ut, du. Precis, ja, bra. Där har du också en jättefin grej. Ja, just det. Som där, det är en bra marknadsföringsgrej som vi har. En, två, tre, fyra stycken makrillar. Ja. Och så har du med den goda röran. Smakar du röran? Vännersborg gjorde jag det. Då ska du få smaka den igen.
Är det god grej tror du? Jag ser att nu har jag handlat fullt där. Nu åkte rekarna. Simmar du eller dog du av kärlek? Ja, nu var kärlek. Gott, ja, det var gott. Jag har handlat så mycket. Hur smakade det? Fantastiskt. Åh, vad fint. Så ska det låta. Var det dags igen? Ja, då var det dags igen. Ja. Då får jag lite röra med mig hem. Du vill ha det? Ja. Kan jag göra en special till dig? Här får du en smögeröra, en kräftröra och en krabb och vitlök, allt för 50 spänn. Ja, så pruttar jag lite när du handlar så bra. Det känns säkert på någon annan. Du hade även kunnat få 6 för 100 kronor om du vill.